Alltså Arian, Ja? vet du vad som hade varit riktigt jobbigt? Nej, vad då för någonting? Alltså jag hade en mardröm igår om att vi stod bakom scenen och kunde höra vad vi sa. Nej. Det var asjobbigt om det hänt nu alltså. Alltså det är min största fobi. Tänk om alla hade hört vad vi sa nu när vi står här bakom scenen. Skitjobbigt. Ja, men när ska vi upp då? Det är väl nu? Nej, vänta. Nu. Hej! Ja? Eller är vi för sent till Moulin Rouge? Oj. Jag känner mig dum. Ja, i alla fall. Det där var alltså strategisk mustasch. Allihopa. En varm applåd! Ja, då är det alltså snart dags för cosplay-tävlingen. Är ni med på det? Okej. Det som kommer hända nu är att vi kommer ha vissa deltävlingar här. Yes! Och vi kommer alltså ha walk-on-tävlingen. Vi kommer ha performance-tävling. Och vi kommer ha sketch-tävling. Och den som vinner i walk-on-tävlingen kommer alltså då kunna vinna en golden ticket till Närcons cosplay-SM. Så de alltså, fast golden ticket betyder att de kan kvala in till cosplay-SM. Exakt. Det betyder inte att de tar en genväg in och bara, nu är jag cosplay-SM. De får ändå göra lite bra ifrån sig innan de förtjänar något. I alla fall, det är samma sak för den som vinner performance-tävlingen. Kommer också få en golden ticket. Men inte nog med det, utan de kommer också få vara med i DreamHack Summers Cosplay Championship. Bra. Så, då ska jag i alla fall ta igenom lite priser våra cosplayare kan vinna. Om man är med i Walk-On så kan man alltså vinna Best Walk-On och vinna golden ticket till cosplay-SM. Man kan vinna för Best Prop. Man kan vinna för bäst hantverk. Man kan vinna för bäst likhet. Man kan vinna för bäst in character. Men också så kommer vi ha ett publikens val. Som ni alla kommer få sen rösta på era favorit. Där borta. I en gammal hedlig, nu stoppar jag en lapp i en låda med ett nummer och nu hoppas jag att den vinner. I performance så kan man vinna för bästa dräkt. Det är då man vinner DreamHack Championship-platsen. Och man kommer alltså vinna en Närcon Golden Ticket. Men också så kan man vinna Best Show, Best Craft och även publikens val igen. Stoppa ner en lapp och hoppas ni vinner. Och dessutom så kommer vi ha en sketch-tävling. Som är samma sak, stoppa ner en lapp i en låda och hoppas att den vinner. Så ni får alltså rösta 3 gånger på de 3 olika deltävlingarna. Och vi har ju några domare som måste kolla på våra cosplayare, eller hur? Ja! Och då skulle vi vilja presentera vår första gäst. Första norska internationella gäst gråter så fort hon ser bebislejon. Välkommen upp på scen, Silje Danielsen! Hallå. Hur känns det? Hon sa att det känns bra. Okej. I can take this in English. So, you understand Swedish? Då tar jag det i svenska. Vi pratade med dig lite grann på Facebook innan om du hade någon dold talang. Du visste inte vad du skulle säga. Så jag frågade dig, men säg vad som helst, kan du jonglera? Och då sa du, nej, jag kan inte. Jag försökte lära mig jonglera. Och jag kan ungefär jonglera med 1,5 boll. Så här får du 1,5 boll! Vill du försöka? Jag håller den. Så, tack så mycket. Du kan gå och sätta dig igen. Ja, lämna på till er. Nästa norska internationella gäst som precis lärt sig
Smooth. Smiling out loud. Som hon har gjort 50 gånger minst på sin arbetsplats. Välkommen ut på scen, Elisabeth Ehring! Hallå? Den här hör inte till direkten, va? Så, vi pratade även med dig på Facebook om du hade någon dold talang. Jajamän. Och din dolda talang var tydligen att du skrattar alltid när det blir tyst i en hiss. Så det vi har att ge till dig är... Ja, så. Okej, du kan gå och sätta dig igen. En stor applåd för Elisabeth Ehring! Ja, hallå? Ja, Och då var det nästa gäst. Nästa internationella gäst drömmer om zombierymdskepp. Kristina Ehring Brådsen. Välkommen på scen! nej. Känns det nervöst? Ja. Ja, vi pratade även med dig på Facebook. Och det du sa vid det tillfället var att du brukar utmana dem när du går ut på krogen på sten, sax och påse. Påse? Rock, paper, scissors. Så det vi nu ska spela är sten, sax och påse, fast med verkligen sten, sax och påse. Så. Då lägger vi ut de här på scenen. Kan du sitta ner? Du får den arga gubben på pappret där. Så. Är utmanarna redo? Är gladiatorerna redo? Ja! 3, 2, 1! Ja, det är en arg gubbe. Det är en kommentare som inte är välkommen in här på kommentet. Han klipper i bandet. Så, en stor applåd för Kristina! Vår nästa internationella gäst från Göteborg kan blinka så fort att hon kan flöta med hela publiken på bara en sekund. Välkommen upp på scen, Agnes Ollefors! Hej. Så, vi pratade med dig här utanför. För att vi fick veta idag att du var vår cosplaygäst. Så, då frågade jag dig om du har någon talang. Och då sa du att du kan sjunga genom näsan. Ja. Prata genom näsan var det i alla fall. Skulle du kunna visa lite grann? Är du redo? Jag är redo. Det är jättebra. Jättebra. Han är söt. Det var jättesöt. Adorable. En stor applåd för Agnes! Ja. Melodi nummer 5. En gäst från svensk hemmaplan som tycker att alla behöver lite extra ögonbryn. Typ 2 hekto. Jag har skrivit ut på Facebook. Vi rotar lite. Det stämmer sånt. Välkommen upp på scen, Linnea Hansson! Hej. Vi pratade med dig här utanför om du har några dolda talanger eller om du har lite information om dig själv. Och du sa att du hade ingenting. Ja. Så jag hade tänkt att ge dig ingenting. Nej.
Men faktiskt, du får förklara det här lite grann med ögonbrynen och 2 hektar. Ja, men det var ju typ, det var en kompis med mig som sa att ja, men varför har du så mycket ögonbryn? Ja, men alla behöver ju lite 2 hektar ögonbryn. Jag kommer inte ihåg varför jag sa det. Men tydligen så har det fastnat hos alla. Att det här grejen då? Och då Ja. hittade vi det på Facebook sen. Ja. Ja, och det är det man får stå ut med när vi konferenserar. Vi kommer rota på era Facebook. Vi rotar på alla era Facebook, så bara så vet. Akta er. Vi har bilder på det. Tack så mycket. En stor applåd för Linnea Hansson! Ja, Det var alla cosplaygäster nu. det var alla våra cosplaygäster. Alla En stor applåd domare. till! Ja, Var det någon som såg på Oscargalan förra året med Ellen DeGeneres? Yes! Ja. Ja. Är det bara jag som är riktigt sugen på pizza? skulle vi vilja ha pizza? Är det någon som vill ha pizza? Coolt! Det är klart vi har pizza. Då kommer vi väl fixa det då. Men nu så vill vi alltså starta våra cosplay-tävling. Så vi kan visa våra